Ja, det var ingen kul kväll detta. Vad säger du om matchen och prestationen? Jag förlorade 10 mål i en EM-match på hemmaplan mot Portugal. Det är en enorm besvikelse. Vi kommer bra ut in i matchen och har ledningen där med 7-6, tror jag, är sista gången. Sen har vi ett olyckligt undertalsspel där de gör två mål i öppen kasse. Och sen håller de taktpinnen i första halvlek och har en tremålsledning. Men i andra halvlek kommer de ut och spelar 7-6 och vi har inga svar på det, utan de lyckas hitta lägen överallt på plan. Och vi lyckas inte styra dem dit vi hade önskat att ha dem. Så att nej, en enorm besvikelse. Hur gick snacket på bänken under matchen liksom, att göra förändringar i försvarsspelet? Du gick upp i 5-1 där på en stund på slutet och sådär. Hur gick snacket? Ja, förändringarna vi gjorde, att vi bytte position på Kim och Max för att se om vi kunde få mer tech från Kim. Vi flyttade upp Linus och hade Simon där också. Men de hade svar på allt. Det är inte första gången de spelar 7-6 tillsammans. Så de fick ett enormt självförtroende i sitt 7-6 eftersom de tog väldigt bra beslut där i början av 7-6. Det blev ju lätt, man snackar om att er prestation inte var särskilt bra, vilket väl alla håller med om. Men Portugal var väl riktigt bra, eller vad säger du? Ja, det är ju naturligtvis en blandning att vi genomför en dålig landskamp och de gör en väldigt bra landskamp. De tar väldigt många bra beslut, tycker jag, i sitt spel och är aktiva och aggressiva. Så vi mötte en överlägsen motståndare idag. Hur laddar ni om? Ja, det finns ju bara en väg och det är ju, vi får slicka såren ikväll. Och sen så får vi ladda om imorgon tillsammans och vara redo för match på söndag, för det är ju... Teoretiskt så finns ju chansen med hjälp av våra motståndare, men för oss själva så handlar det mycket mer om att komma på söndag med mycket energi och kraft och göra ett stort jobb tillsammans. Tack så mycket. Tack.